Det är verkligen ett himmelrike för alla tv-älskare just nu, för tablåerna är sprängfyllda med premiärer och nya serier, och vi har självklart koll på dem här hos oss ikväll. Är The New Normal den nya kärnfamiljen? En av säsongens nya sitcoms har Sverige-premiär. De säger att den ekologiska trenden härstammar från Portland. Sketchserien Portlandia handlar om livet där. Och en miljardär blir strandsatt på en ö men kommer tillbaka och kämpar för samhällets svaga. Hallå där hemma, välkomna till TV-krönikan, programmet där vi guidar genom TV-djungeln och tipsar om programmen som ni absolut inte får missa. Jag heter som vanligt Paul Hauka, och vid min sida, härligt att se dig, Julia Skott. Detsamma, jag heter som vanligt Julia Skott. Ja, välkommen. Ja. David Lillemägi heter också som vanligt David, han är nöjesjournalist på Expressen. Men sitter nu i soffan. Ja, härligt att ha dig där. Och Ida Kjellin sitter i fåtöljen, tv-journalist, gör mycket barn-tv. Mm. Mysigt att ha er här. Vad ser ni fram emot mest i tv-tablåerna under början av 2013? Jag sitter och väntar på om Community kan bli lika bra utan Dan Harmon. Mm-hmm. Han har hoppat av. Han blev utslängd. Aha. Eller det var så att han fick fortsätta jobba där, men han fick sitta på ett kontor och inte ha något att säga till om. Och då sa han, nej, då får det vara. Mm-hmm. Låter spännande. Han missade drömjobbet, låter det som. Californication, ny säsong, har dragit igång. Tror det blir bra. Premiären av The Following med Kevin Bacon, seriemördare. Eller Smash säsong 2. Smash säsong 2, Face Off säsong 4, Hannibal säsong 1. Ja, ni hör. Här är ett gäng som har koll, men vi ska börja med sitcoms i vårt program ikväll. Och det handlar om två sitcoms som har väl blivit lite hypade i alla fall i USA. Dels är det Modern Family som rullar på i ytterligare en säsong. Och så är det nya The New Normal som nu får Sverige-premiär. I'm great at being pregnant. I had tons of energy and no morning sickness. Having Shania is the most successful thing I've done in my life so far. Any family history of cancer? No. He's a doctor for lady bits, a gynecologist. Good for you. Syphilis, gonorrhea, chlamydia. Not even HPV, and you can throw a cat and hit a girl with that. Checks out beautifully. So why then does a beautiful, smart, seemingly sane person want to gestate someone else's child? Well, $35,000 is a huge chunk of money. I need a way to change my daughter's life. I want to go to law school someday. And you have no problem with doing this for two men? No moral issue with that? Oh no, I requested a gay couple. I was driving and I overheard a deranged homeless woman saying not so nice things about a lesbian couple. But all I could think was, a family is a family. And love is love. Did you see it? Does she know? This is the last thing she needs today. No! Busy day at the Dunphy compound. We have a wedding tonight, and this afternoon, Claire is debating Dwayne Bailey in the race for town council. And now, the Weekly Saver says that some voters find Claire, quote, angry and unlikable. To those voters, I say, wait till she sees this. No one can mention it to her. We can't have some unscientific poll shaking Claire's confidence. Phil. What poll? Too late, she knows. Who told her? What is this, a witch hunt? Oh my God. I have to go. Well, I just don't think it's a big deal. I mean, how many people read the Weekly Saver? Saver, anyway. 22,000-ish. My company used to advertise with that newspaper. And how am I angry and unlikable? Can I take this one? I wouldn't. You seem angry now. I am angry at that poll. I think it's the yelling. I would turn down the yelling. Honey, I don't yell for no reason. You yelled at my teacher for calling me special. Honey, that was not a compliment. Sweetheart, you're not unlikable. Thank you. You just seem unlikable. But if we work on it, it's totally fixable. How? How? Phil, how are we gonna work on it? First of all, we'll lose the snippy attitude. Mm-hmm. And I don't know, maybe we could have a mock debate. Oh, good idea. That way Mom can rehearse her views on the issues. Yeah, and we can point out all the little things she does that turn people off. Like that look. I would lose that look. Spooky, but better. Låt oss börja med The New Normal, som är den nya serien av de här två. Det lyckliga gayparet som lever livet i Los Angeles men saknar en sak, en liten bebis. Ida.
Ja, det är Ryan Murphy som har gjort den här. Han har gjort Glee och American Horror Story. Så han är väldigt bred och har gjort mycket succéer innan. Och vi såg den här blonda tjejen som då går med på att bli surrogatmamma åt det här paret. Och hon har en väldigt både rasistisk och homofobisk gammal mamma som man såg där sitta i bilen. Som jag kanske tycker är ett av de stora problemen med den här serien. För först när jag började titta på den så... Men jag tyckte att det var väl fint. Man får tänka på att det är USA också. Det är inte i Sverige. Utan det här är i USA. Och det är ändå Los Angeles. Det är sjukt kontroversiellt ändå i USA. Alltså det finns kanaler som har bojkottat den här serien. För att det är ett gaypar som skaffar barn. Bara det tycker jag är en anledning att tycka att det är sympatiskt. För att så här vidriga republikanska idioter vill bojkotta. Och det är den scen där i början som är så här, de sitter på en lekplats och det är liksom alla olika par, det är så här äldre kvinnor med yngre killar och det är liksom tjejer som har barn med varandra och killar som har barn med varandra och liksom barn som har barn med varandra, eller på sätt det är väl inte. Nej, det är ju vanligt i USA annars. Ja, men det är väldigt lite så, äldre så att, barn i sånt fall. Ja, men premissen så här, är väl fin och så här, det är väl helt okej. Men sen den här mamman ska man tycka är rolig ändå, för det är en komedi. Mm. Och hon säger väldigt, väldigt grova rasistiska och homofobiska saker som jag blir lite så här illa till mots. Även om hon blir... Det är ju meningen att hon ska vara dum i huvudet och hon blir motsagd och så. Men att man ska så här skratta åt de sakerna hon säger som jag känner så här, men det här kan nog vara sjukt sårande att höra ändå. Även om man ska så här... Är ni andra också lika engagerade? Men är det inte så att för att man ska få med republikanerna så måste man ha den där så att man ska ändå tala om att så här, ja, men det är okej att vara inskränkt fortfarande lite. får jag bara flika in en sak? Alltså, så här, det är ju inte alla republikaner som är liksom superkonservativa på det sättet. Hon sa inskränkta republikanidioterna. Även om det finns den follan naturligtvis. Nej, men en sak som vill bojkotta den här serien är uppenbarligen inskränkta idioter. Nej, men en sak som jag tänker med båda de här serierna är att man pratar om så här, kärnfamilj, inte kärnfamilj. Och båda två heter ju väldigt tydligt. Så här, det är The New Normal och Modern Family. Liksom, så här, oj, oj. Och det, jag kan uppskatta de väldigt få serier där istället finns okommenterade icke-kärnfamiljer. Antingen om det är liksom samkönade par eller par med stor åldersskillnad är det väl nästan alla serier. Men styvfamiljer eller av olika etnisk bakgrund och så vidare. Det är så ovanligt. Du känner att det är något som kommer komma så småningom? Det går ju jag trött, hoppas det, men det är mer det här att det är så trist att det, liksom, det här ska vara vägen till att testa någonting nytt. Fast vi börjar med Seventh Heaven, liksom, med den typen av familj som man ska tycka är så härlig och skratta åt. Sen så får man Modern Family och så det är väl helt... Jag tycker intentionen ändå är bra. Och som jag sa, man får tänka på att det är USA som liksom är känsliga med liksom The Family. Det är lite trist att det ska vara så att för att det ska liksom kunna visas så ska det vara så här, det ska det serien handlar om. Och den kan inte bara heta, jag vet inte, Two Guys and a Baby eller någon. Utan det ska liksom vara det varit bättre? Nej, men jag menar, det ska liksom påpeka så att så här, den här serien, så här, tänk att man kan vara något annat än mamma, pappa, barn. David, vad säger du om den andra serien då, Modern Family? Ja, det är en sån serie som jag bara slötittar på om jag råkar... Ja, om du måste, om du blir tvingad. Och jag blir tvingad. Du bara har till som inför det här programmet. Det är en sån serie som verkligen säger att den typen av serie som jag har lite svårt för är att när någonting är pinsamt, när någonting håller på att gå fel, då ska vi liksom vrida upp det till 11 och bara så här, nöta det 7 minuter längre än någon egentligen står ut. Jag har ju svårt att se Ed O'Neill som någon annan än Al Bundy. Ah. Därför att det rullar timtals med den där. Så fort man zappar runt på tvn så är ju Fast Al jag tror att för de, det var ganska länge sedan de inte visade Våra värsta år, Married with Children. Jag tror att det är tillbaka för att Sons of Anarchy och Modern Family går så bra. Så de är så här, men folk gillar de här skådisarna så kör de det på trean i... Ja, jag kan ju fastna bara för att kolla på Katie Segal. Liksom. Så här är det. Ja, hon håller fortfarande och du pratar gärna om Sons of Anarchy. Vi kanske får tillfälle att prata om den serien någon gång framöver igen. Nu är det i alla fall dags för en zappning. De säger ju att den ekologiska trenden här stammar från Portland i Oregon. Där också serien Portlandia utspelar sig som Julia gillar. Ja, den går nu. Tredje säsongen har dragit igång och går nästan samtidigt på SVT som i USA. Utifall att mot förmodan finns några laglydiga hipsters kvar i Sverige så kan de se den på SVT. Vi kollar på ett klipp hur det ser ut i Portlandia. Candace! You got a review on Yelp. Oh, wow. One star, is that good or bad? It's the lowest rating. Women and women worst
Women and Women First feminist bookstore is not worth even looking at from across the street? That is the best angle of our store. Oh! I wonder if it's that woman over there. We can never be sure. Hi! Enjoying looking around? Did you ever go on a computer and write reviews? If you don't like our store, tell us to our face, Ziz. Yes, next. Hi, hello. Thank you for coming to Women and Women First. Or not thank you. Well, we don't know. But if it's you, let me tell you something. I will hold your hand and go out into the street and make us both get hit by a car. That will push us into another car, and we'll go back and forth all day being hit by cars, holding hands real tight, and I will not let go. Have a nice yelp. I don't trust anybody anymore. Tony, I feel like hitting you about it. What? Ja, vi nämnde den ekologiska trenden. Portland har också, om jag har förstått det rätt, gratis kollektivtrafik och man kan till och med ta med cykeln. Och folk är jävla bra på att sopsortera också. Stämmer det, du som har varit där? det är en liten gullig hipsterstad där alla är väldigt medvetna och allt är väldigt så här, Men gratis bussar, hur går det ihop? Och då det är det den Avesta är avgiftsfri. Också. Den är inte gratis, den är avgiftsfri. Avesta, det är ju lilla Portland, brukar vi ju kalla Avesta för. Nej, men tredje säsongen, ungefär som första och andra säsongen, det är sketchbaserat, det är gästspel av kändisar, det är väldigt puttenuttigt. Det är lite så här, glimten i ögon, kärleksfullt hån. Många av figurerna dyker upp in, vissa gör det inte. Första sketchen i första avsnittet av tredje säsongen är väldigt roligt, tror jag, för många svenskar. Därför att det bygger på att det är vinter, det är så här väderprognos som säger nu är det vinter i 8 månader till. Och så kommer det en liten fläck sol där alla bara så springer och lägger sig i den och så spelar reggae. Och bara nu, wow! Och så slocknar solen och så springer de någon annanstans. Och så att de 2 minuter om året som det är sol så måste alla bara, woohoo! Så jag tänker att alla svenskar kommer bara, det är precis som i Sverige, det är precis som i Sverige. Och det här är också ett program, ett smalt program får man väl säga, från en ganska liten kanal i USA, Independent Film Channel, som har det här som sitt lilla trademark. Ja, det började som sketcher på nätet och så blev det upplockade av inte alls okända då Fred Armisen och Carrie. Mm. Spännande. Portlandia som man främst då kan se på SVT Play. Ska vi gå vidare med veckans varning och nu ska vi vidare till ännu en världsmetropol. Avesta. Jag skulle vilja varna för Ullared. För att jag tycker det är så himla ointressant. Liksom. Ingen bryr sig om folk handlar för 50 000 två gånger om året för att fylla upp. Alltså det är inte intressant TV utan det är bara så här vanliga personer som gör vanliga saker. Det är jätteointressant. Vad vill du se istället? Ja, jag vet inte, lite roliga serier eller någonting. Ullared som är Kanal 5:s mest sedda egenproduktion genom tiderna. Ja. Vad säger David? Jag tror hon har sett alla avsnitt faktiskt. Jag är på hennes sida. Klart man vill hellre se lite mer roliga serier än Ullared. Det går inte serier på alla kanaler hela tiden. Fast man kunde säga ingen vill väl titta på. För att bevisligen vill många titta på. Mm. Har ni följt Ullared? Nej. Vad tror du att jag tycker om att glorifiera masskonsumtion på det där sättet? Alltså jag skulle också säga att jag tycker inte att det handlar om att folk handlar för 50 000 två gånger per år. Det handlar om Ola, Conny och Morgan som är lite speciella figurer. VD Boris hade ett krav här inför den nya säsongen. Och det var att det inte skulle vara lika mycket fokus på Ola, Conny och Morgan. De skulle mer vara bikaraktärer istället för huvudpersoner. Å andra sidan har ju de också fått en egen reseserie som har gått väldigt bra för Femman. Och nu ska de iväg till USA och utforska det landet. Det är en sak faktiskt. Jag såg något halvt avsnitt av Ullared och då lärde mig att de skulle spela bilbingo. Varpå jag fick jag trodde att det var som kobingo, att de hade liksom rutor och så slog de vad de var bilarna skulle ställa sig. Men det var att man satt i en bil och spelade bingo. Det var inte alls lika roligt som det som hände i mitt huvud. Mm-hmm. Inte för att jag vill skryta, men visst, Ullared är Kanal 5:s mest sedda egenproduktion genom tiderna. Och just det avsnittet som hade allra flest tittare var när jag handlade dasspapper och sån här toalettlukt. Tänk, hur mycket toalettlukt köpte du? Man har lagt ner så mycket slit med tv-program och sen är det mest sedda. Det räcker med att köpa lite toalettlukt. Hur mycket toalettlukt?
Toalett kanske 10 stycken såna där. De kostar ju typ 2,50 eller någonting. Det är det som är så vidrigt. Allt fryspåsar. Jag har fortfarande kvar de där fryspåsarna. Hur många fryspåsar? Jag ångrar däremot, för jag har varit vid Ullared flera gånger, men att jag inte har köpt mer av deras egna produkter med den här logotypen på GKs eller Ullared, deras tandkräm och såna här kvalitetsprodukter. Ja, min kompis pratade någon gång att vi skulle så här åka dit och gå på, bara för att liksom ha upplevt, ungefär som så här, man åker och bara ställer sig och tittar på. Så här, jag bryr mig egentligen inte om den här döda kändisen, men hennes grav är en stor grej. Så man står bara, man skulle gå omkring på Ullared. Fast jag tror att efter ett tag... Du skulle ryckas med. Fast här, just det där som jag inte gillar, där med lite så här föraktfullt titta på freaks. Nej, liksom. Men inte titta på freaks, utan gå omkring och bara, det är så mycket saker. Problemet är att jag skulle få överladdning och bara, det är fryspåsar upp till taket. Jag måste lägga mig i mörkret och andas lite. Ja, och programmet har också gått så bra så att hela anläggningen har byggt ut och det blir bara större och större för var gång man är där. Nu är inte jag där varje vecka, men kanske en gång i månaden. Nästan i alla fall. Är du där alltså? Nej, det är inte. Det har varit några års mellanrum. Men jag tycker att det är fascinerande, för det är mitt inne i skogen. Att du har en flakmoppe och ett hyrsläp bakpå. Nog om Ullared. Hörrni, vi ska ta och kika på veckans sappningar. Och vi börjar med en sitcom som heter The Mindy Project, ursprungligen tänkt för NBC, som var väldigt, väldigt nära på att köpa den här serien. Men sen sa de nej i sista sekund och istället gick den till Fox som nu visar den. Och det är också den första sitcomen i USA där det är en sydostasiatisk amerikan som gör huvudrollen. Is your date with Elton John on New Year's Eve? Och på det en helt annan ny serie. Här handlar det om en miljardär som fastnar på en öde ö. Till slut lyckas han ta sig tillbaka och han är starkare än någonsin tidigare. Och han är rena rama Rambo när han kämpar för de svaga i samhället. Okay, that one was really close. Sarah, we're gonna be fine. Arrow, nu ser det på Kanal 5. Vi kommer till den om en liten stund. Men vi börjar med The Mindy Project. Ida, får börja. Alltså, vad generöst långt klipp vi fick titta på där. Man förstod ju precis vad den här serien handlade om. Nej, så här, det kanske är många som känner igen den tjejen. Mindy Kaling, hon spelade Kelly Kapoor i The Office, amerikanska The Office. Och det som kanske inte så många vet är att hon började skriva manus till The Office när hon bara var 24 år, vilket är någon slags rekord, även den första kvinnliga manusförfattaren, och producerade också. Så hon har skrivit på Conan också, för mig. Ja, det är möjligt. Ja, men hon är i alla fall jätte duktig såklart. Hon har skrivit en bok och så. Och det här är hennes egna projekt. Och heter Mindy Kaling. Så hon både producerar det här, eller exekutiv producent, ja. Och även skriver manus. Jag vet inte om hon skriver manus längre. Hon har liksom skapat den, men vet inte om hon tillhör liksom staffen av manusförfattaren. Men hon spelar i alla fall huvudrollen. Hon spelar en tjej som heter Mindy, som är gynekolog och som är besatt av romantiska komedier och lite uttjatat tema, vill hitta en kille. Och så ska det minst en gång i varje avsnitt ska det påpekas att hon är inte alls tjock. Hon har en kropp som en genomsnittskvinna i USA, säger hon själv. Hon är i alla fall väldigt charmig, tycker jag. Och det är hennes kompisar och kollegor som är de andra rollerna, helt enkelt. Och vad är konflikten i serien då, i hennes liv? Är det den här ständiga jakten då på en pojkvän? Ja, precis. Där. Och det är ju ett väldigt, väldigt uttjatat tema. Och det är väl kanske det som jag har lite emot det här, den här serien också. Att jag är lite trött på
att se det. Vi har gjort det så många gånger förut. Men det som ändå skiljer den från andra liknande serier är att den är väldigt rappt skriven. Och jag känner att jag vill se den med text. För det är nästan som när man tittar på Gilmore Girls. Att det så här smattrar liksom, att dialogen är så himla rappt. Så jag känner att den är nog roligare än vad jag egentligen fattar att den är. För jag hänger inte riktigt med i alla skämt. Det är jättemycket referenser hela tiden. Om man kan väldigt mycket romantiska komedier så är det väldigt mycket referenser till dem också. Mm. Och jag är fortfarande lite så här on the fence, som man brukar säga. Vad jag David sitter och försöker hålla tillbaka gäspningarna. Nej, men jag gillar ju mindre. Det är lite som med Modern Family, som man bara sappar. Sappar man förbi det kanske man stannar lite. Jag gillar mindre och det känns lite som att hon kanske är en härlig person. Då kan jag kolla på serien. Precis som med Sofia Vergara i Modern Family. Hon verkar vara en härlig person, så då kanske jag kan kolla på också den biten. Liksom. Förutom det här att det ska handla om att hon ska hitta en kille, att den inte behövde handla om att så här, och hon är lite tokroligt osäker och hon är lite tokroligt liksom så här, och hon kan inte stå på, alltså att det bara kunde vara lite så här, ja men hon så här. Fast det roliga är att hon typ inte är så osäker, alltså hon är ganska hård, hon är stenhård, vilket är en annan sak som gör att jag kanske inte riktigt gillar henne, för hon är rolig så, men de är allihopa ganska osympatiska än så länge. Jag har sett 4 avsnitt, tror jag. Så hon är liksom supertuff hela tiden. Mm. Men samtidigt lite rolig. Hon är lite så här ståkig och liksom... Ja. Men lite störande det där om prata om kroppen till exempel. Det är lite som Jess i New Girl, där det på något sätt ska påpeka att hon inte är snygg. Hon är bara nördig och så vidare. Helt, fast det inte alls stämmer. Liksom. Nej, det är så jävla tröttsamt. På något sätt så kan man väl ändå... Chanel i en tokig hatt blir inte ful och töntig. Nej, liksom. På något sätt kan man väl ändå säga att det här är en serie för främst för unga tjejer. Den andra serien som vi såg ett litet smakprov av, den får man väl säga kanske mer... Ja, för alla som gillar våld, och det brukar företrädesvis vara unga män. För alla som David, gillar du får försvara dig. Det går ändå på CW, det tänker jag, det är nog ganska kvinnlig. Är det en kvalitets... Nej, men jag tänker nog att det är ganska mycket tonårspublik, CW. Mm. Men det är också så att alla liksom greven av Monte Cristo stories är ju alltid bra. Typ, ja, men som Revenge, det är bara så här, och han är också så här, han är miljardär, han har bara... Radas ju upp sådana. Jag kan skjuta också, bra, bara, nu ska jag ta mig tillbaka, nu ska jag... Och det är verkligen så här, så kan man säga, välj här om du ska så här, hämnas död tjej, döda föräldrar, stulet företag, någonting så här. Ska vi förklara storyn här? Det är alltså DC Comics som ligger bakom, och det handlar om en miljardär, Oliver Queen, som blir strandsatt på en ö. Där tillbringar han många år. Till slut lyckas han ta sig tillbaka till civilisationen, till New York, där han bestämmer sig för att kämpa för de svaga. Och det ser ut som att han inte har gjort annat än tränat på den där ön, och han har säkert ätit rätt och tagit kosttillskott, vad de nu kokosnötter. Naturligt kosttillskott. Och så kommer han tillbaka och det blir pang-pang och action. Det blir lite pang-pang. Det blir baserat på The Green Arrow, som jag säger, DC Comic Game. Men han kallar sig ju The Hood liksom. Mm-hmm. Och serien heter Arrow. Så att, ja, de mixar lite och tar lite. Vad tycker du om det då? Jag såg nämligen ett halvt avsnitt och tänkte pop, kalkon. Men vad tycker du? Ja, men framförallt tycker jag, han har ju faktiskt hyllats på, ja, men Hollywood Reporter och så vidare. Jag tycker att han är en stjärna för framtiden som spelar huvudrollen. Nu kommer jag inte ihåg hans namn bara för det. Tack. Men jag tycker att han är duktig. Jag gillar, som du säger, det är en hämndhistoria. Det räcker nästan för att jag bara ska kolla på det. Liksom. Mm. Det behövs, jag tycker det behövs fler... Alltså, actionserier. Nej, unga superhjälteserier. Alltså om man tänker sig Smallville, även om jag... Alltså här är problemet också, när man gör tv-serier av superhjältar så kommer det vissa människor som jag blir så här, det där är faktiskt inte alls hans tillblivelsehistoria. Och så här, det var inte alls så där det gick till, och som liksom hakar upp sig på detaljerna. Så det är svårt, därför att du ska hitta publiken, som ju är ofta de som är lite nördiga och gillar sånt här. Men de kommer sitta där och bara, det där är inte hur det gick till, det där är fel, han har fel ring på sig, han skjuter, han borde vara vänsterhänt och liksom. Mm. Nu börjar det kännas mer och mer som att alla de här karaktärerna som både Marvel och DC Comics har på något sätt då nylanserats i filmer eller tv-serier. Alltså det finns ju så många, det är det. Vi i Sverige vet inte ens om det utbud som finns av seriefigurer som kanske är mer kända i USA. Det gjordes ju ett försök med Wonder Woman som föll platt efter bara piloten. Gick inte ens, Men det vi väntar på är Joss Whedon. Vår älskade Joss Whedon som gjorde Buffy. Whedon. Och Avengers. Och Avengers, som han ju blev väldigt känd för. Han ska få göra en superhjälteserie som heter S.H.I.E.L.D. Mm-hmm. Spännande. Den väntar vi på. Det får vi hålla koll på framöver. Nu ska vi avsluta med den här Amish-trenden som vi har pratat om tidigare. Vi pratade ju om Benji i förra veckans program, och där är det lite Amish med. Det kommer också flera reality-serier med Amish-kopplingar. Och den första vi ska kolla in här hos oss är från TLC. Det är Breaking Amish.
I want more than that. I started working when I was 15, dropped out of school early. Third or fourth grader can probably read three times better than I can. I am fascinated by the outside world. I can't stand living the rest of my life wondering what if. Take somebody with a lot of balls to get up and leave the Amish. They'll tell you you're going to hell. And it's really hard because you want to love God. He just freaked out and he's like, no, you just gotta go. He said, I have to gather up myself and I have to leave. I'm gonna do everything in my power to try and stop you. If I go to New York City and decide not to stay Amish, I'm gonna be on my own. I guess I just need to get away and find out who I really am. I was definitely excited. It's New York City. Everybody was staring at us like we were stupid. Well, doggone. I've never actually stayed in a hotel because they have alcohol in them. I walked in there and I'm like, whoa. What have we really gotten ourselves into? I de här Amish-samhällena så lever man strikt religiöst. Man lever exakt 100 år tillbaka i historien utan el. Det finns inte tv-apparater, internet. Man får inte ha de här sakerna, inte telefon heller, för då bryter man mot normen. Vad säger ni om det här? Breaking Amish. Alltså jag tycker det är roligt därför att det gjordes ju för, det var nästan 10 år sedan det laget gjordes den här serien Amish in the City. Mm-hmm. Som var också så här, där de tog 6-7 Amish-ungdomar och 6-7 vanliga ungdomar, så stoppade man in i ett hus to see what happens when people stop being polite and start getting real, typ. Men där, och det verkar vara samma där som här, att egentligen är det här ungdomar som är lite äldre och i vissa fall redan har tagit beslutet att lämna Amish-livet. Mm. Men som är med här som att liksom för att... Därför det är ju... Alltså jag hoppas det, kan jag säga. Jag känner att det är så ansvarslöst då att göra en sån här serie om de inte har bestämt sig för att ta det. Fast det är tydligen som en del av kulturen verkligen, att man ska pröva på att leva livet utanför. Men när man är 15-16 så gör man vad som kallas rumspringa. Och då ger man sig iväg och liksom typ en månad får man testa livet utanför. Grejen är att nästan alla kommer ju tillbaka för att så här, det är jävligt svårt att bara släppas ut i verkligheten som man inte kan någonting om. Och just som de säger här i klippet, att lämnar man, om man väljer att inte vara amish, då är man helt... Då liksom, då och de här är man... tappar ju också hakan när de kommer till New York. Alltså, det kan ju vem som helst fascineras av den staden. Men tänk att komma från det livet. Fast där kan man ju säga igen så här, att när någon säger, det är klart jag vill åka dit, det är ju New York. Hur vet du det om du inte redan har varit ute utanför amish? Alltså om du bor där, du får inte läsa tidningar, du får inte titta på internet, du får inte titta på tv. Hur ska de ha en uppfattning om vad New York är eller att det bara att åka dit? Det säger ju någonting om att, och alla tjejerna utom män har plockat ögonbryn. Så de har redan lämnat det där livet. Vad säger ni om Amish Got Talent? Kan det vara något? Ja. För att spinna vidare på trenden. Det finns Amish Mafia. Så kommer här senare under våren. Nu säger de till mig att vi måste sluta. Men vi får återkomma till den här längre under varje, längre fram varje under avsnitt våren. Blir Amish-tema. Just det, någonting Amish i varje avsnitt. Tack för att ni var här. Ha det bra. Hej. Tack. För ni var här. Nu hinner vi inte så mycket mer. Thank you.